1148 beregna utan räknare. Okej. Okay. A, vi kan börja med A. Så har vi 3 till 7. Jag vet inte varför det blev det så. Dividerat med 3 upphöjt till 8. Så har vi 3 upphöjt till 7 minus 8. Då har vi 3 upphöjt till negativ 1, eller en tredjedel. B. 45 upphöjt till 2 är lika med. Är dividerat med 45, addera med 45, addera med 45. Då har vi 45 i kvadrat och sen vi har 3 multiplicerat med 45. Då har vi exponent på den är 45, är 1. Exponent på 45 är 1. Så har vi 45 upphöjt till 2 minus 1 dividerat med 3. Det är bara 3 kvar nu därför att vi har tagit upp 45 upphöjt till 1. Så har vi 45 dividerat med 3. Exponent 1 om ni vill, men man behöver inte skriva. Då är det 15. Ska vi titta på C. Jag gör så här, C. 19 upphöjt till en tredjedel, va? Så, 19 upphöjt till en tredjedel, sen upphöjt till 3. Och lagen säger A upphöjt till X upphöjt till Y. Då multiplicerar vi exponenterna, så har vi 19 upphöjt till en tredjedel. Multiplicerar med 3. Den ger oss 19 upphöjt till 1, eller bara 19. Då har vi D. Säger D. 3/2. Parentes i kvadrat. Så har vi exakt samma som 3 upphöjt till 2. Dividerat med 2 upphöjt till 2. Så har vi 9 fjärdedelar.